Maja, årets kvinnliga idrottare på den historiska första Parasportgalan. Hur känns det? Det är jätteroligt. Jag är jätteglad. Det känns fantastiskt bra. Vad skulle du säga att det betyder för dig? Jag tycker det är ju alltså, att få vinna ett pris som det är inte jag själv. Alltså jag har presterat, jag har gjort mitt. Men någon annan värderar också som väldigt bra. Det tycker jag är fantastiskt roligt. Och jag hoppas att det sprider vidare. Att det här Parasportgalan och att vi uppmärksammas också sprider vidare till ungdomar och får folk att öppna upp ögonen för idrott och våga testa på. Hur viktigt tror du det är att sprida det här vidare? Jag tror det är jätteviktigt. Idrott, förutom att folk mår bra av att träna, så är det socialt väldigt viktigt. Jag tänker också att barn och ungdomar, finns flera stycken som inte kanske har det sociala livet alltid i skolan. Om man sätter på motstånd så här och får komma då till en idrottsförening där du får vara dig själv, du kan vara fri. Jag älskar vattnet för att jag är fri där. Jag behöver inte gå på och brottas med gatupratare eller stolpar. Alltså, att ge andra också den möjligheten, det tror jag betyder jättemycket. Det känns som att det är någonting som du verkligen brinner för. Ja, alltså idrotten har betytt väldigt mycket för mig. Och jag vill att andra också ska ha det. Och det gör mig så ont varje gång jag har någon förälder till typ ett synskadat barn eller någonting, eller barn med olika funktionsnedsättningar, och föräldrarna hör av sig och bara, ja, mitt barn trivs inte i skolan, och man är kompisar, går till idrottslektionen och lärarna säger, ja men du kan väl sätta dig där borta och trampa på den där cykeln. Mm. Ja, men hur uppnår du då målen inom idrotten? Hur roligt är det? Hur socialt är det? Såklart att barnen inte vill idrotta. Du associerar det med att du får sitta själv i ett litet rum och göra någonting helt annat. Mm. Eller inte ens gå på idrottslektionen. Mm. Du säger själv att idrotten har betytt väldigt mycket för dig. Mm. Om du bara konkretiserar det lite till, vad har det betytt? Det har betytt mitt självförtroende, att jag vågar tro på mig själv. Att jag vågar fråga och vågar stå på mig. Jag vågar säga till om det är något jag inte tycker. Jag vågar fråga om hjälp när jag behöver hjälp. Men framför allt, så jag föddes med min ögonsjukdom, men såg lite när jag var mindre. Men när jag då tappade synen och såg sämre och sämre, så var liksom simningen min räddning. Mm. För att där så kunde jag nästan bli bättre och bättre, desto mer syn jag tappade. Det var att komma till ett ställe som gav mig frihet istället. En härlig kombination, för du har ju gett svensk simning flera medaljer i Paralympics. Kommer det bli fler framöver, tror du? Jag hoppas det. Jag har haft ett uppehåll under hösten, men valde här nu i början av januari att fortsätta simma. Ändrat om lite i planeringen och typ hur jag ska lägga upp planen. Och även valt att testa att simma med Simförbundets nationella elitcentra och simma med deras simmare där. Så det ska bli jättespännande att se vad resultatet blir av det. Du var sista pristagare här ikväll, så du ska få äran att sammanfatta eller berätta om galan i sig. Det är ju ändå en historisk kväll. Ja, galan har varit jättetrevlig. Den har känts festlig men familjär. Det är så mycket glada människor. Det har varit bra musik, bra framträdanden. Jag hade nästan en papegoja i håret. Jag vet inte riktigt vad som hände där. Men samtidigt så var väldigt mycket glädje. Det har varit riktigt, riktigt trevligt. Jag ser fram emot också att få gå ner och träffa lite andra människor. Jag hade jättetrevligt bordsällskap. Men det finns många där nere som jag inte hunnit träffa. Maja, vi ska inte hålla dig längre här. Nu ska du få ner och träffa fler folk. Grattis till priset och ha en underbar kväll. Tack så jättemycket.